och Kenny tänker jag. Vi pratar skånska redigt här nu, för det gäller kolpedal här. Så nu ska vi snacka Kalle här på. Alla våra grannar som bor i vår by, de tackar alla ja och ingen säger fy. Skam den som ger sig, ta och lita med och paj. Här behöver ingen enda känna sig skraj. Jag hoppas att du nu förstår, det är ett party på vår bolagel. Det är party på vår bonagård. Det är det bonagård ska det vara. Det ska vara på, vad heter det, skånska. Nu säger jag välkommen till Tommy Holmgren, som är en av männen bakom denna filmen med Carl Pedal. Men, hallå, hallå. Hallå du, men vi ska säga en grej till här. Vi ja, ska börja med. Nu är det så här att ni hörde party på bonagård. Jag tror att Kalle har lite party där uppe med pågarna för tusarna. För idag fyller han faktiskt 71 år. Grattis till Kalle! Grattis, Kalle! Jag har den äran att gratulera. Just det. Det var bara nödvändigt att göra det, en hälsning till Kalle. Ja, det var tvunget. Ja. Han får inte fylla år om inte grätar han. Nej. Nej. Tänk sig 71 år skulle han blivit idag. Ja. Men han har haft samma fart än idag, jag är helt hundra. Jag tror att han har party där uppe idag. Ja, yeah. Det är en energi där uppe, jag lovar dig. Fy fan, oj, man ska inte svara i radio. Ursäkta. Ja. Tommy, berätta nu det här filmen om Carl Pedal. Hur bildades och idén? Jag vill nog börja längre tillbaka. Jag tror att allting faktiskt börjar när Peter Dahlqvist och Jeanette Rosengren släppte boken Raka Rör. Och den har nog gett bra kick till både musikal, hyllningar ute på arenan och ja, även skog på broen och allt det här. Och nu så gör vi en film därifrån. Alltså det var så här att pågarna då, Stefan Källstig och Dan Östgård, de tog kontakt med Jeanette faktiskt när de blev intresserade och göra en liten... Det var meningen man bara skulle gjort en kort dokumentär av Kalle, vilket de har sysslat med tidigare där. De har gjort korta dokumentärer med Johnny Cash på Österåker och Sex Pistols när de var här i Sverige och sånt. Men detta bara växte och växte, så sist så frågade de Jeanette, har du någon som vi kan ha som en dörröppnare som känner familj, känner släkt och bra vän med Kalle och hela det här gänget? Och då var det någon som pekade ut mig. Och när jag träffade dessa två pågarna så kan jag säga att vi... Det klickar. Det klickar ju 180. Så var det bara. Vad härligt. Yeah. Ja. Och sen har det rullat på där nu. Sen har det rullat på. Jag har öppnat de dörrar jag har kunnat. Och har inte jag gjort det så har andra gjort det. Jojo, Janne och... Ja, allihopa hjälps vi åt med det här. Mm. Hur var det när du presenterade idén för anhöriga? Och nu har vi pratat med Kalles anhöriga och kompisar. Jag kan ju säga att det har bara varit positivt precis hela vägen. Det har du. Ja, mm. Och jag känner ju att familjen och syster och alltihopa, jag har dem i min rygg. Mm. De är bakom mig och jag har lovat att detta här ska bli bra. Och det görs med hjärtat, inte med någon baktanke att tjäna pengar, ingenting. Nej. Så är det. Men där finns ingen direkt dokumentär om Kalle? Nej, inte en ren dokumentär. Där har ju gjort, som jag sa, en musikal tidigare om han. Ja. Och den handlar ju i princip bara om första skivan. Och det blir ju lite mer lek. Det här är mer på allvar. Det handlar alltså om Kalle redan från den dagen han låg i barnvagnen. Mm. Och det handlar om han både som privatperson och som artist. Mm. Hur länge har ni jobbat med det här projektet nu då?
Vi är uppe i 3,5 år nu men har jobbat. Oj. Ja. Ja. Så innan filmen är färdig så är det 4,5 år i princip. Där ser man. Ja. Hur var det första gången när ni satt er ner och nu ska vi, hur ska vi gå till vidare och la upp storyline? Jag kan inte säga att vi har famlat lite i mörkret i början, men ju längre och längre vi kom in i tunneln, desto ljusare och ljusare blev det bra. Det blev det? Ja, ja. Så är det. Ja. Och, i och med att man fick den positiva responsen så gick det liksom inte att bromsa. Och det var väl det de kände oss, både Stefan och Dag, att vi måste köra på här och det har vi gjort hela vägen. Vi har fått fram material som inte har visats någon gång. Och idag kan jag ju säga att först den här 19-föreställningen, den är i princip slutsåld. Där är ett par platser kvar på den. Wow. Så de platserna där är kvar nu, det är på 15-föreställningen. Mm. Och det är ju den 19 december. Och därefter, man kan köpa både vanlig filmbiljett, men man kan också köpa både filmbiljett och festbiljetten på kvällen. Ja, just det. Ja. Men alla vi som har varit aktiva i filmen och är med i filmen, vi kommer att vara där klockan 3. Trevligt. För vi vill se premiären. Ja, men det är klart. Tvåan är ingen premiär. Men den är lika bra, det lär man. Ja, men vad härligt. Vi går mellan med lite. Jag sa det, vi ska ta lite annorlunda Kalle-låtar här idag också. Annars har man de här vanliga som alla vet. Men jag fastnar för en annan låt här med Kalle som heter Ska jag skratta? Känner du till den? Ja, ja. Den vi är bra. Vi tar och lyssnar på den. Då kör vi. Den är bra. Ja. Huset är brinner, mörka skogar på en tag. Ska jag hämta en stege eller skratta? Källarhålan sitter en man, han har bojor om fot och arm. Ska jag sträcka ut en hjälpande hand eller skratta? Pedal med Ska jag skratta? Det är klart man ska skratta. Publiken jublar. Så är det. Jag har Tommy Holmgren här. Vi pratar om den här kommande filmen om Karl Pedal. Och du,
Tommy, du har träffat Kalle. Ja, det har jag gjort och det gjorde jag redan när jag var 11 år. Och hur det var han? Innan Kalle var känd. Han hade i och för sig gjort den första skiffen. Mm. Då de sitter i den här stora Cadillacen. Ja, just det. Det var så här att jag hade väl en krokig väg med fosterhemsplaceringsproblem och grejer. Och Kalle jobbade inne på barnpsyk Lund, så jag kom dit på grund av mina fosterhemsproblem och grejer. Och det jag vill säga att Kalle han skrattade nog inte, han sträckte ut en hjälpande hand istället. Mm. För han var faktiskt den personen, på 70-talet var det inte så lätt att växa upp som fosterbarn. Det är så de ofta ville, det var bara att trycka in tillbaka igen på samma ställe man hade dratt ifrån. Men i detta läget var det definitivt inte lämpligt. Och det gick så långt så Kalle övertalade mig, du måste prata med dina fosterföräldrar. Nej, sa jag. Jo, du måste, och de kommer in. Och då sa hon, fostermussan, tycker du inte det är hemskt att vi ska behöva ta oss lediga från jobb för att köra in här? Och Kalle bara reser sig rätt upp. Är det på den nivån vi ska ha debatten, då kan ni bara gå ut. Mm. Han förstod mig som unge, det gjorde mig, inte de andra anställda faktiskt. Nej. De skulle bara tvinga en tillbaka. Vad härligt. Och därefter hade Kalle och jag kontakten sen. Uh-huh. Han följde mig hela vägen. Han verkar ju tyvärr en sån kille som verkligen all in och mån och vi ska ha det gott, vi ska må ja. Gött. Han tog hand om mig och en kille till. Ja. Jag tror du vet vem som man kallar rocknisse på 70-80-talet. Ja, just det. Mm. Nils Jensen. Ja. Så det är han och mig som han har tagit hand om. Men han tog mer hand om mig och jag blev kvar hos Kalle. Det blev väl inte Nisse, han försvann lite. Mm. Han började göra lite filmer och sånt för Widerberg. Då kom han väl upp lite, tyckte han, och gick förbi utan att säga hej ibland. Så, men så är det. Men Kalle, han var ingen diva? Nej, definitivt inte. Nej. Sen var det väl folk som tyckte han var det. Mm. Men det var ju för han alltid skulle vara i centrum. Mm. Det var ju det handlade om. Men alla låtte nästan Kalle vara i centrum. Det var sällan det var någon som blev förbannad på. Mm. Nej, men han hade ju väldigt fin energi som smittade av sig också. Ja, den energin han hade, det har jag inte hittat någonting bak efter av artisterna. Nej. När Kalle stod på scen så han lyfte den lilla ungens leende som låg i barnvagnen till tanten som var 90 år. Allihopa hade ett leende på läpparna när han var färdig med sin konsert. Bara rocken. Ja, det var det. Och han var nere, han skrev autografer och höll på där nere. Ja. Han var aldrig den som bara lämnade publiken och tyckte, jag är så stor som nu går jag. Inte Kalle. Hade du någon kontakt med han sen också när han höll på med uppträder och sånt? Ja. Jag åkte väl med han lite här runt ner i Skåne och byggde upp och följde med lite. Jobbade med de andra pågarna och jag har ju kontakt med dem än idag. Ja. Det är ju vissa av dem faktiskt tyvärr som har ramlat väck. Ja. Mårten Mikko lämnade oss 2010, 14 dagar innan boken släpptes tyvärr. Mm. Ja, men det är goa killar som lever kvar än idag. Ja, det är det. Mm. Och det är ju så att jag får nog tacka Pedalens Pågar som verkligen gör ett genuint jobb med sina spelningar. Mm. Det är, alltså de har ju fört detta arvet vidare. Jag vet inte hur många år nu. Jag tror i alla fall det är minst 3 decennier de har hållit på. Mm. Men jag har sett det också när ni har lagt ut lite klipp ifrån filmen då, när bland annat Janne och dem. Janne han pratar om en sån inlevelse. Ja, han är verkligen alltså, liksom, det så här, här. Ja, Janne och Kalle, det var... Det var ju bitter än, de två. Alltså de hängde ihop alltid. Ja. Där är foton när de är ute på stranden och sånt långt innan han var känd och sånt. Ja. Sen de andra, de kom upp från Stockholm. Men de fick hänga på scenen. De hängde på den skånska mylan. Ja. De försöker snacka skånska även idag, både Bronco och Jojo. Men en del är de klarar bättre än den andra. Ja. Vi kan medla med lite musik igen tycker jag. Ja. Och lyssna på en låt ifrån plattan som heter Svarta Fåret. Vi ska ta och lyssna på låten som heter Heta Nätter. Heita, heita, neto. Heita, heita, neto.
Ja, det är härligt att höra lite annorlunda låtar med Kalle. Man är så inmata med alla de andra här. Hade vi heta nätter. Just det, och den plattan var producerad av Donny Lander, berättade du? Ja, där ser man. Ja. I Studio 39 i Köpenhamn är den producerad. Du kan din historia med Kalle. Det skulle vara, om jag inte hade kunnat det, då hade jag inte varit här. Nej. Vi pratade någonting om en häst, det måste du berätta lite vi om. Vi har fått en fyrbent vän nu som nu ska bli döpt faktiskt till Karl Pedal inne på Jägersro. En galopphäst som ägs idag av Vandra Sandrup. Från Sandrups racingstuteri. Och det blir dop den 14 mars där inne med lite tillställningar runt om. Vi försöker få dit lite artister och grejer. Så det blir nog ett trevligt dop och jag hoppas vi har media med oss där inne också. Vad trevligt. Ja. Hur det, vilken datum sa du det var? 14 mars kommer 14 det bli. Mars. Ja. Mm. Där går tydligen något lopp, men det är sådana här travhästar. Mm. Och det kunde man ju inte döpa Kalle Pedal, en travhäst. Nej. Nej, det gick ju undan när han levde, så då får de göra det med en galopphäst. Så vi är rätt på där. Ja. Men hur känns det nu? Hur långt gången är ni nu i arbetet här med filmen? Vi är så långt komna så att i och med vi har sålt väldigt bra med biljetter så börjar vi ju klippa nu. Wow. Ja. Mm. Det gör ju inte vi, utan vi har en kille som gör det, och det, där är det ju viktigt att hålla rätt på både kontrakt och tillstånd och allt vad det handlar om i musikens värld och även i bildernas värld. Så är det ju. Vi har rättvisa av det liksom. Så. Ja. Vi har väl fått rätt stor hjälp med bilder från Bilder i Syd i Lund bland annat. Okej. Och även Ulf Kölle som åkte mycket på turnéerna ihop med Kalle. Ser man. Ja. Och Putta. Mm. Det är nog väldigt mycket att gräva ur, det har nog hänt en hel del. Vi har rotat i studio, vi har rotat i lådor hemma hos Kalles fru Agnes. Så överallt har vi varit och rotat. Mm. Det verkar vara en härlig tid. Ja, och där är, det är som jag sa i filmen, kommer folk till för sig. Wow. Och jag vill också säga det, för att många tror ju att Kalle är min idol. Så är det inte. Han har aldrig varit min idol. Han har varit min riktigt nära vän. Mm. Och han har alltid funnits där. Så att det att jag hälsar på han på inne vid gravstenen och sånt när han fyller år, när det är hans dödsdag och alltihopa, det handlar om en ren respekt för, mot Kalle. Mm. Inget annat. Han ställer upp väldigt mycket. Så att, jag vill slå väck dig att det är min idol. Utan det är min nära vän. Ja, visst. Eller bara min nära vän. Just det, det märks det när du berättar om han, den här värmen som han går tillbaka till. Alltså den värmen Kalle hade, den har varit underbar. Den gav mig mycket, det lovar jag. Härligt. Ni ska ha premiär. När är det premiär nu? 19 december 2020 är det premiär. Och premiären kommer att vara förlagd på Nöjesteatern. Det är som jag sa innan, att en föreställning klockan 15, nästa föreställning klockan 19 där inne. Mm. Och de tar in 640 salen där. Ja. Så att det är större än vad en biograf är. Man. Men vi hyr in riktig biokamera med maskinist och alltihopa. Ordning, det ska ingenting får gå på en dataprojektor, det ska vara riktigt. Ja, men det är härligt. Ja. Ja. Hur lång vet du? Nej, nu vet inte hur lång. Runt en och en halv timme. Där ser man. Ja. Då är det mycket material. Ja. Men då är det mycket vi klipper väck, så det här har vi bara visat allt, så ska, vet jag inte hur lång den här blivit, men... Vad härligt. Vi tar med det viktiga. Men det måste vara härligt för dig också och dina kollegor att sitta och botanisera detta. Det är verkligen underbart. Ja, vad härligt. Och jag tror verkligen, framförallt för hans barn och även barnbarnen sen längre fram, tror jag att det är någonting de vill säga faktiskt. Man vill göra det rättvist också. För det som jag säger, det här med musikalen var väl lite lek. Mm. Men det här är banne mig på allvar. Den är this is the shit. Ja, så är det. Det är hela spektrat från barnvagnen till... gravstenen. Gott. Ja, det ska bli faktiskt kul att se detta och följa er. Och vad kan man läsa mer om detta om man vill gå in och följa? Man kan gå in på Film om Karl Pedal på Facebook. Film om Karl Pedal på Facebook. Då kommer man in på sidan och där står all information. Där finns även Film om Karl Pedal på Instagram. Ja. Så det är det. Ja. Film om Karl Pedal kan du gå in på Facebook och så gilla där, så får ni information, löpande information. Ja. Jag vill ju säga det, ni som inte har varit inne på Film om Karl Pedal tycker jag att ni ska gå in och se det, så ser ni lite vad filmen handlar om, för där ligger faktiskt idag en 3,5 minuters trailer på den sidan.
Trevligt. Och mycket annan information. Mm. Tommy, jättekul att du ville komma förbi här och vi hörs och syns snart igen här. Det gör vi, Pierre. Det, det var vi. Väldigt lätt att prata här idag eftersom du är en gammal vän. Det visste jag inte för jag satt där. Nej, det var kul. Vi pratade i telefon så helt plötsligt när du kom. Är det du? Ja. Tack ska ni ha, Trelleborg. Ha det gott och kolpedal, raka rollen. Alltså, det är det. Kalle, han levererar än idag. Det gör han. Jag tycker vi ska avsluta med låten nu som passar in på Kalle. Rockpåg. Ja, det är precis vad han var. Där kör vi. Hej! Precis vad